Action eller hör? Action. En sak till som har kommit fram i undersökningen, det är ju självklart hur mycket man tjänar. Och hos oss så får ni behålla hälften. Det är ju fantastiskt, eller hur? 50%. Det vanligaste hos andra, det är kanske 30% eller 25%, men hos oss är det hälften. Och själva produkten, vad är det man säljer? Det spelar ju faktiskt roll. Vi har en produkt som är helt fantastisk. Och det märkliga är att den ser precis ut som en tidning. Men det är en tidning med bara glada, goda nyheter. Som räcker länge. Till exempel så har vi olika intervjuer med kända personer. Erik Hamrén berättar om sina drömvisioner och sina drömmar. Anna-Lena Brundin, Carolina Vugglas, Peter Stormare. Massa exempel finns det på det här.